Dagens försök att skriva om historien rörande Socialdemokraternas hållning i migrationsfrågan har total havererat. Ännu mer upprörd blir jag över Socialdemokraterna, för när de nu försöker helt tala om att vi har alltid varit för en stram invandringspolitik. Vi står bakom det paradigmskiftet som vi genomförde i regeringsställning och som gör att ju Sverige har en mycket lägre andel av de flyktingar som kommer till Europa jämfört med den politik som Ulf Kristersson förde senast han var i regeringsställning. Jag menar att det här är klassisk socialdemokratisk politik. Så det är så otroligt lätt att gå till källorna och konstatera. Sverige ska ha en human asylpolitik och vara en fristad för de som flyr undan förföljelse och förtryck. Överenskommelsen om migrationspolitiken ligger fast. Mitt Europa bygger inte murar! Nej, men alltså, varför gör de så här? Tror de inte att vi minns? Tror de inte att vi kan läsa? Ja.